morgon. Vad får det lov att vara? Jag är lite intresserad av något du har där bakom dig. Menar du limporna eller kanelbullarna? Jag menar nog faktiskt det som tar längst tid att hämta, så det är nog de där borta. Bullarna? Ja, just det. Bullar vore gott. Det var hon! Mm. Det är hon. Mm. Ja, det var hon! Vänta nu! Tänkte du ta den där bullen utan att betala? Dags att lämna den här lilla hålan. Tack för inget! Hoppas vi aldrig ses igen! Huh?